Hej! Kanal Tor Gotland presenterar en av Gotlands konstnärer som målar med akrylfärg på duk. Han heter Shakir Khalilov. Den tovan kallas Örn och Rosa Elefant. Solenergi. Aspiration av den röda tjuren. Vit kamel. Början på den rosa pantären. Grå gås. Om ni intresserar, ni kan kontakta med konstnären Shakir Khalilov. Hans mailadress finns under video. Hej då!